Varmt välkomna tillbaka till kanalen. Jag sitter själv här på kontoret och det är 1 april, i alla fall när det spelas in. Och förra året så var jag ute och spelade in Spökjakt säsong 2 och kom på den briljanta idén, tyckte jag då, att lansera Spökjägarsnus på 1 april. Alltså på låtsas då. Och det roliga var att det skämtet gick nästan lite för långt. Jag fick mejl med folk som ville beställa. I år så bestämde jag mig för att spinna vidare på samma spår och har därför lanserat ett spökjaktsöl. Så det har jag legat ute och marinerat hela dagen i sociala medier och de flesta av er där ute genomskådade det ganska direkt med tanke på att det är just 1 april. Men jag passade på att slå en signal till en av mina bästa vänner, Henke. Och min förväntan var väl ganska låg. Att han inte skulle gå på det här i första skedet. Grejen med Henke är att han har flera lokaler. Håller på inom verkstad, maskin och fritid. Eget företag. Jätteduktig kille. Behöver ni hjälp med någonting och bor i Östra Sörmland, då är det honom ni ska höra av er till. Han och hans verkstadsfolk är så duktiga. Så jag spelade in det här samtalet och tänkte, hur ska jag lägga upp det här? Ja, ni får lyssna för er själva. Hallå? Tja, läget? Det är bra. Ja, du, har du tid en minut? Ja, då. Ja, schysst. Har du något plats på lagret i Nyköping? Eller är det en kontor? Alltså har du någon ledig typ, det handlar om 2... Nej, vänta, 3 lastpallar. Med flaskor. Tomma flaskor? Nej, det är jag och Jenny tillsammans med ett restaurang i Karlskrona. Så, kommer du ihåg att jag fick egen öl som var buteljerad? Mm. Han hörde av sig tidigare veckan och frågade om, för han hade jättemycket som håller på att gå ut. Den är alkoholfri, om man kunde buteljera den på nytt. Så den kallar vi för spökjakt och så är en bild på mig. Skulle du kunna stå där över påsk bara? För Jenny är skitsur för att jag har liksom ingen plats. Nej, men det är lugnt. Men hur, det är tunga pallar då? De är fullaste med öl. Ja, men han, jag vet inte hur mycket de väger. Vi har ju, här i Roby, här har vi en truck. Jag kan liksom lasta på av pallar. Ja. Som är tung, fan. Men här har vi inte jättemycket plats nu. I Råby? Ja. Ja. Det är lite grann platsbrist, jag säger. Ja. Däremot i Nyköping så har vi plats. Ja, men det är ju skitbra. Nej, för jag tänkte omsätta mig ganska fort. Dels tänker jag att det här skulle man ju haft innan påsk egentligen. Men då... Men egentligen så kan ju de stå i... De behöver inte stå i temperatur. De kan ju stå på kylning. Bra förslag! De kan ju stå... Ja, mina jävla påsar. Men hur länge behöver de stå där? Ja, i alla fall under 1 april får de stå där. Ja, precis. Ja, jag trodde att du skulle genomskåda mig direkt. Ja, nej, men jag jobbar ju med att lösa folks problem, så det här är ju liksom... Även de påhittade problemen? Ja. Det är inte illa, Henke. Det skulle inte vara så konstigt att... Ja, you got me. Absolut. Ja, okej. Okay. Men du, vi sticker till landet sen här. Så vi ska ut och åka bil, men du får ha en underbar påskhelg, min gode vän. Ja, det är, jag trodde verkligen inte att han skulle köpa det här, men det gjorde han. Och så ni hörde, extremt lösningsorienterad kille. Så det, om det kommer någon öl i framtiden, det vet man aldrig. Och kommer någon så kommer någon alkoholfri. Men tusen tack för att ni kollat på den här videon. Och droppa gärna en kommentar och berätta om det var något aprilskämt ni gick på i år. Eller om det faktiskt var så att ni lyckades pranka någon där hemma. Och glad påsk! Mm.